Det är ju så att vi får väldigt mycket frågor om offentliga privata kök, från kockar, från kostchefer som behöver hjälp med den vegetariska maten. Historiskt sett så har vi ju inte ätit speciellt mycket kött, utan det vegetariska har ju varit normen. I takt med att fler människor äter grönt så ökar ju också kraven på att det vegetariska ska vara minst lika gott som den traditionella maten. Vi vill att kockarna där ute ska få de absolut bästa förutsättningarna för att laga våra produkter. Vi vill göra det genom att bjuda in till digitala eller fysiska vegetariska utbildningsträffar. Så vi ser detta som en paketerad lösning genom vårt koncept Gott och grönt och allt som vi skulle kunna erbjuda inom det vegetariska området. Jag som gammal kock sitter ju på väldigt mycket kunskap, trots att jag är gammal. Vegetarisk handbok är en komprimerad men ändå rätt så heltäckande handbok eller uppslagsbok kring det gröna köket. Det här är vårt arv. Vi vill lämna efter oss.